Idag ska jag pröva att svara på vad som sker när vi dör. Ska vi ligga still i jorden och kvile till en dag där framme Jesus reiser oss upp och vi ska vara hos han? Eller går vi direkt upp till Jesus? Det är en ting jag ska svara på. Och den andra tingen är, kvifor får inte alla av oss uppleva att alla löften i Bibeln går i uppfyllelse i vårt liv slik som vi tänkte att det skulle göra det i vårt huvud. Egentligen borde jag ha lagat detta i två forskjellige preker, men nu blir detta sammensauset i ei. Och vi läser från Johannes kapitel 11. Marta sa till Jesus: Herre, hade du varit här så hade inte bror min död. Men nu vet jag att allt det du ber Gud om vill han ge dig. Bror din ska stå uppåt, säger Jesus. Ja, jag vet att han ska stå uppåt när alla står upp på den sista dagen, svarar Marta. Då sa Jesus till henne: Jag är uppståa och livet. Den som tror på mig ska leva om han så dör. Och kvar den som lever och tror på mig ska i all evighet inte dö. Tror du det? Ja, Herre, säger hon. Jag tror att du är Messias, den levande Guds son, han som ska komma till världen. Slik lyder Herrens ord. Och jag tror aldrig i denna texten här svarte på det mesta vi måste lura på, hvis vi bare høyre etter. Uppståndelsen er ikke en gang langt der framme. Den er allereie her og nå, for Jesus er uppståndelsen og livet. Og for å bevise det, så gikk han til gravhålet og sa: Lazarus, kom ut! Og han kom ut lys levende midt iblant deg. Och denna historia och många andra historier visar hur Gud kan gripa in här nere på jorden mitt ibland sitt folk, visa vem han är och peka framöver mot han som skulle komma. I det gamla testamentet så känner vi bland annat till att Shadrach, Meshach och Abednego och senare Daniel, de nektade och böjde sig för den vondes påbud. Och de blev kastade både i ilden och lövhule, men de blev utfridde på mirakulöst vis. Atter andra, de vandrade i tru, såg i sitt inre det Gud hade lovd, de hälste det välkommen, men fick inte så hoppet uppfyllt i sin levetid, för de Gud hade något bättre i vente för dig och för oss. Och på samma måte väckte Jesus upp son till enka i Nain, dottra till Jairus, Talita Kumi, och Lazarus som vi hörde nå på den fjärde dagen. Också Peter blev utfridd av en visse död i fängsle av en ängel. På samtidigt så kan vi finna andra exempel, som döparen Johannes, den störste som någon gång hade levt i den gamla pakt. Han blev halshåkt. Den främste evangelisten i apostelgärningarna, Stefanus, han blev steinad ihjäl. Och en av de näraste lärosvejnarna, Jakob, han blev avrättad med svärd. Han som hade varit med på fjället och sett Jesus blivit förklarad lika framför ögonen. Han hade sett Elia och Moses visade sig. Han blev avrättad med svärd. Hade inte vi trängt dessa stora kanonerna vidare i apostelgärningarna? Så om vi inte lever ut alla våra dagars tal och blir 120 år gammal som första Mosebok 6 säger vi kan bli, gammal och mätt av dagen, så betyder inte det att Gud inte är med oss. Nej, snarare tvärt emot. Vi tror på löften i Bibeln. Tecken, under och mirakler och ett övernaturligt liv i den heliga ande. Och av exempel jag nämnde så var både Stefanus, döparen, Jakob, större åndskämpar och trushältar än både Lazarus, Talita Kumi och son till enka i Nain. Men de vandrade i lag med Jesus, fullförde löpe och bevarte trua.
För löfta i Bibeln, alla dessa mannakorna i Bibeln som mannabrock jag har i krocke, hejme i stova och träckte ut som ett lodd. Det handlar ju först och främst om oss och vår personliga liv. Själv om det är många löften för deg och daglig bröd, det är inte det. Dessa tränger du för att leva ut de stora löften Gud har för oss alla. Men först och främst handlar det om något större. Dessa mannakorna var skrevna till Israels folke som ett hele. Och så blev vi som kallas kyrka Jesu kropp blev inbodda i treet och fick del i löftene i lag med dig. Så när Abraham, Isak, Jakob, Moses, Josef och alla andra såg löfta i sitt inre, gick de i tru på detta löfte. Och det var inte sån tru som tog 20 minuter och så skedde det. Nej, det var en trusvandring genom livet. De gjorde sin trusdel för att kollektivet, för att vi alla skulle få uppleva, se löfte och leva i det. Döparen, han virkade i 3 år på full kapacitet, i full salvelse för att förebu vägen för Herren. Han var den som såg Messias klarast. Han såg treeninga, han såg och tog på Jesus, han hörde Faderns röst och han såg anden komma ner över honom som en due. Han stod vid tärskelen till en ny messiansk rike som skulle starta pinsedag. Han klargjorde det, men själv fick han inte uppleva Jesu uppstode och då anden slog ner 50 dagar senare på pinsedag. Slik Moses var mäktig brukt av Gud och gjorde allt han skulle och hjälp hela folket, men själv fick han inte gå in i löfteslandet. Genom sin trusvandring förebudde de det, såg det, hälste det välkommen. De gjorde sin del för att vi skulle få erfara det. Simeon och Anna var också torslike. De bad Messias in i världen genom faste och bön. Och Gud tillåter slik att de fick ett glimt av detta håpet Messias när han var ett lite barn. Ja, nu har jag sett Guds frälse, nu kan jag fara härifrån i fred. Men alla dessa som såg det i sitt inre men inte fick uppleva det i det fysiska, jag tror de fick första klasses sete i himmelen. Och de har fått sett det. Och det är en sky av vittne som hejar oss fram emot målet. Som alla mannakorna, om inte alla mannakorna i ditt liv går i uppfyllelse här nere slik du hade tänkt, betyder det inte att Guds ord slår fel eller att du inte hade tro? För vi är del av något större. Och de gangande allt ser ut till att gå gal och slå fel som är Stefanus, den åndskämpen, Jakob, en av de närmaste. Så gjorde de det för de skulle, de gjorde det de skulle för en tid, för några år, för att löftena kunde uppfyllas på flera. Paulus han sa, för mig är livet Kristus och döden är vinning. Han hade blivit rycka upp i den tredje himmel. Han såg hur fantastiskt det var där uppe. Han visste att den dagen han var borta från lekamen var han hemma hos Herren. Och han längtade tillbaka till den staden. Och Jesus hade sagt till lärarsvägnarna, där jag är ska det vara. Han hade gått bort för att ge stan boligar åt oss i himmelen, tömmer man en Jesus. Och när det var färdigt skulle han komma och ta oss till sig, så att vi skulle kunna vara där han är. Och hur är Jesus? Han är hos far i himmelen. Och Jesus såg detta i sitt inre. Ja, kanske han till och med såg ett syn i det yttre, då han blev steina i hel. Han såg himmelen öppna. Och Jesus stod vid Faderns högra hand för att ta emot ham. Och där uppe är det så oändligt, oändligt mycket bättre, sa Paulus. Och vad sa Jesus till Marta? Den som lever och tror på mig ska i all äve inte dö. Han är uppståndelsen och livet.
När du tek emot Jesus här och nu, tek du emot allt han är på en gång. Då är uppståndelsen allereie i dig. Den heilige ande pante på vårt arm är i oss. Och den dagen lekammen slockna. Ja, vad sker med den anden, den heilige ande i oss? Jag kan inte se något annat än att då är vi uppe hos Jesus. Och så är det kanske så att vi väntar på den yttersta tiden och vi får en härligdomslekam då. Men vi ska vara fullt och helt hos Jesus. Så får vi virka för Jesus och leva i onden mens vi är här nere. Slik att så många som möjligt kan få möta den Jesus vi har fått möta. Och gå över i detta messianska rike vi nu är en del av. Där våra inre ögon är öppna, slik det var för syndefallet. Låt oss be.